det goda färdas med en snigels hastighet. Det onda har vingar. Vägen är lång. Heliga kor. 1995 gjorde jag min första jungfruvandring från Uppsala till Stockholm under 4 stekheta dagar. Det har hänt så mycket sedan dess. Och det har hänt ännu mera sedan 1945. När vi sprängde atombomben över Hiroshima. Människans största dårskap. Sen har vi fått mikrougnar. Vi har fått Facebook, internet. Vi har fått selfies, en sån som jag gör nu här. Och vi har fått mängder med krig, rasism och fördomar. Men de här dagarna när man är på vandring med bara en ryggsäck, bara med skylten som talar om att man går till minne av Hiroshima. Inte någonting annat. Jag hade inte en mobil. Jag hade ingen internet, någonting. Jag var helt med mig själv och med att gå på jorden. Den buddhistiska vietnamesiska munken Thich Nhat Hanh har sagt: miraklet, det stora miraklet här i livet är inte att gå på vatten. Det är att gå på jorden. Aldrig kände jag det mer tydligt än när mina fötter var fullständigt som 2 klumpar och jag såg borta vid horisonten hur Alsike kloster skymtade och jag visste att snart var jag framme och skulle få världens underbaraste måltid med nyfångad färsk fisk och underbara samtal om hur vi skapar en bra värld tillsammans. Det var en meditation, det var en form av meditation, att sätta den ena foten framför den andra. Gång på gång på gång. Och så se alla bilarna bara forsa förbi. Och se alla döda djur längs marken. Rävar, hundar, kaniner, ja allting. Och det är någonting som glittrade längs det. Jag tänkte, vad är det där för underligt? Det var kassettband, långa strimmar med kassettband så här som låg längs vägarna. Kanske någon som hade blivit arg på någon låt som någon hade spelat och tyckte att det var skit, kastat ut det bara. Vi behöver inte bara fred med jorden, vi behöver fred på jorden. Och vad krigen ställer till med när det gäller miljöförstöring, det kan vi bara spekulera över. När vi har alltså snart en värmetemperatur som gör att vi inte kan överleva. Vi kommer att få en flyktingkris och kommer att få nuvarande att likna flygbort i det fallet. Så. Låt oss gå ut på ännu en vandring. En vandring långt bort ifrån allt vad tekniken föder oss. För tekniken är inte svaret. Det är bara mötena mellan människor som verkligen betyder någonting.
det är bara mötena mellan människor som betyder något. Den här sången sjöng vi, jag och Sandja och hennes kille, när vi vandrade längs vägen då 1995. Vandra med oss, för vägen är lång, för vägen, för vägen, för vägen är lång. Ja, vandra med oss, för vägen är lång, för vägen, för vägen, för vägen är lång. Vandra med oss, för vägen är lång, för vägen, för vägen, för vägen är lång.